Men du måste vara ganska medveten, men då gör det aldrig. All right, skepp och jag välkomna ska vara till en helt ny video med mig, Jonteborg. Idag så ska vi gå 10 000 steg på Lego. Ja. Men den här videon spelade jag in på engelska för länge sedan, och för er som inte vet så har jag haft en engelsk kanal där jag har gjort lite stunts och så för ett tag sedan. Jag testade på det, tyckte det var ganska roligt, men jag kände mig inte riktigt klar på svenska. Så det är därför jag känner att jag kan visa er den här. Plus att ni kommer få se så mycket juicy stuff på grund av att ni får se hela behind the scenes. Jag kommer förklara hur jag tänkte och hur allt gick till. Så att det är liksom vattentätt, så ingen kan säga ja, det är fake. För att jag fejkar ingenting, kommer aldrig göra det, och absolut inte fejka stunts. För att hela poängen med stunts är känslan och reaktionen, hur man reagerar i olika situationer. Vissa missuppfattar det där bara, shit, du gillar att skada dig, så har du självskadebeteende. Absolut inte, det handlar om en utmaning för mig, och ibland så handlar det bara om så här, jag vill veta hur det känns, hur det kommer att se ut, får man ett blåmärke, vad händer med kroppen? Jag tycker det är jävligt intressant. Många missuppfattar det. Jag vet, det är så jag är. Följ mig på Instagram så får ni veta mer hur jag är som människa. Jag är rätt trevlig ibland och Glöm inte att tumma upp den här videon, lämna en kommentar och prenumerera. Jag tycker verkligen att ni ska prenumerera med ringklockan i plus tumma upp den här videon. Alltså kötta tumma upp-knappen på grund av att då kommer jag bli taggad och bara shit, nu ska jag göra mer nya stunts. Helt ärligt, jag kommer göra det ändå. Men jag uppskattar om ni gör det, för det hjälper mig och gör att jag kan faktiskt hålla på med YouTube fortfarande. Annars så måste jag tyvärr gå och plocka frukt. Den här videon gjorde jag tillsammans med tre polare på grund av att jag tänkte att man kan inte bara gå där fram och tillbaka, för det blir inte jättekul om inget händer. Så vid varje 1000:e steg jag gick så skulle en utmaning hända. Så redan efter 1000 steg så skulle jag göra en enkel utmaning som jumping jacks. Allt man gör på Lego ser jävligt dumt ut, för att det är jävligt svårt att göra vad som helst på Lego. Jag kan inte komma på en enda grej som är enkelt att göra på Lego. Eller skönt för den delen. Det är bara obehagligt. Rätt bitar att gå på. De där jävla pinnarna jag fick. Men hur tänker vi nu då? Vi tänker på det där vi gör. Alltså. Precis det Johan sa. Tänk om det där vi gör det. Men snart är vi på hotellet. Should we use this maybe so he shuts up? One. Is that one? No. One. That's one. Yeah, that's one. Two. Yeah, one. Okay, that's 4, 5, 6, 4! 7, 8, 9, 10! 1,000 steps. Very dirty. That's a broken one. Och om ni inte redan nu har kommenterat, så tycker jag att ni ska lämna en kommentar. Hur lång tid tror ni att det tog att gå 10 000 steg på Lego med utmaningar? Jag väntar tills ni har skrivit. Jag väntar lite till. Jag har suttit här en timme nu, men jag klippte så att ni slapp vänta en timme. Men jag hoppas ni har skrivit i alla fall. Och hoppas ingen fuskar nu, för helvete. Men som sagt, efter jumping jacksen så var det bara att fortsätta promenera. Och vid 2000 steg så var det dags för ännu en utmaning. Och det var helt enkelt den utmaningen som jag var bäst på. Helt klart bäst. Kullerbyttor. Woo! So I hear Jonathan is complaining a lot, so I'm gonna try the challenge and see how it is. Fucking moron! Like what's the difficult part? Alright, let's go! Oh, my Lord, Jesus Christ! Dude! Don't quit on me now, what? It hurts. Kom igen, Jonte. Yeah, oj. 4, 1, 2, 4, 1, 2, 5. Sen hade jag sagt till mina vänner att de hade lite fria händer. De fick spajsa till vissa utmaningar. Typ så här, gör vad ni känner för så länge ni tycker att det blir roligt och så länge vi har kul. Så när jag nådde 3000 steg så var det dags att gå på musfällor. Men givetvis så fick jag inte se någonting när jag gick på dessa. Så jag fick en ögonbindel på mig. Och här, när jag släppte denna på engelska, så var det en del som trodde att jag fejkade det. De bara, ah, men du hade inte ögonbindel för du filmar fötterna när du träffar en musfälla perfekt. Självklart så är jag alltid prepared. Så jag hade en annan vinkel för att visa att jag faktiskt hade ögonbindel.
mobilen på mig hela jävla vägen. Vem gör en utmaning och fuskar? Så jävla kul är det då. Bara fira att man är fuskar. Liksom, vad fan? Det är, man är ingen vinnare. Nu kan typ någon presentera lite snabbt. Någon annan kan säga att... Ja, du bara gör det. Säger ingenting. Någon annan kan ju bara säga att nu har det gått. Så att det är som steg. Okej. Oh, Jesus Christ! Oh, Jesus! Oh, that was perfectly right on my pinky toe! That one's cold now. Oh, damn! It hurts a lot. Oh, Jesus! Kan man lösa den, Oskar? Lös den där bara. Men när jag nådde 4000 steg så tror jag att vi gjorde det största misstaget vi kunde göra. So now... Oh lord, it's slippery. Det var att slänga på såpa. Varför det är ett misstag är 1. Det skyddar mina fötter på grund av att de blir mjuka och det blir halt. Så att när jag går så glider legot isär. Så då fick vi ännu ett problem att jobba med. Oj, nu måste vi börja sopa in legot och vi fick hjälpas åt att hela tiden pusha in legot så att det inte rinner iväg. För att vi hade inte överdrivit mycket lego. Vi tog så mycket lego vi hade. Ni förstår, då hade vi liksom fått jobba med att pusha in det för att det inte där ska bli fotsteg så att jag kan liksom missa legot hela tiden. Och det är inte så jävla lätt att bara, nu ska vi torka av det. För då måste vi ta bort alla legobitar och göra om det. Ni fattar. Och det var inget alternativ för då hade jag ju gått av mattan och då är ju utmaningen förstörd. Det gjorde det fortfarande jobbigt och det var inte så att smärtan försvann. Men ni fattar, när det blev mjukt så skyddade lite fötterna så att jag hade liksom kunnat få mycket värre skador på fötterna. Att det hade kommit blod och så vidare istället för på min hand som det nu kom. Visuellt syntes mindre, så det var ju negativt för videon för att man då inte kan visualisera sig hur faktiskt jobbigt och smärtsamt det är. Men som sagt, testa inte det hemma för att alltså, trampa på Lego. Det är inte skönt. Det är hemskt. Ah! Vi måste filma här, det ser fan slipper ut. Alltså. Vad ska jag säga? Jag vet inte. Jag ska... Steps forward, one step. Backward. I take out the Lego. So I can't cheat. Jag tror inte att det skulle vara så hårt. Det är skit och det är så. Du får rätt mycket alltså. Plast! All in games together. So, let's 2, 3... Men jag fortsatte vandra vidare där som ni ser. Det var bara att promenera på. Fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Tills jag nådde 5000 steg. Och då kom nästa utmaning. Som var betydligt svårare än jag trodde. Speciellt när det är såpa inblandat. Att hjula 10 gånger. Jag försöker mitt bästa, tro mig. Men det ser inte ut så, men... Jag gör det faktiskt. Ja, men, ja. 5000 cartwheel. 5 stycken tycker jag. I think you will try now. Actually. Go! What? That two. Yeah. Kick it. Oh. Yeah. Nope, we have to do it. Yeah, we can say that. Det är så jävla hårt. Kan du röra dig? Let's go! Ja, det var... Number 9.
Yeah! Oh, yeah! Efter jag hade försökt jula jävligt många gånger så kom jag till 6000 steg och där var faktiskt min favoritutmaning som jag tyckte var svårast men även roligast att titta på eftersom jag skulle sätta tens på benen. Och man kan faktiskt se på mig att det är otroligt svårt och jag svettas och det blir bara jobbigt och jobbigt och jag där och då kände jag, ja, jag fan mig upp nu. Jag skiter i det här. Jag signar ut. Jag pallar inte mer. Alltså det ser ju roligt ut liksom. Man går runt här som en jävla galning och skakar bara. Var det där vi hade dem innan? Ungefär. This is gonna be fun. Oh, it's doing! Nej, men killar, seriöst. 7000 Men jag var otroligt tacksam att mina vänner var där för de pushade mig hela tiden genom att skämta och vara lite roliga. För vi försökte ha kul liksom så att tiden skulle gå snabbare. Men den gick inte så mycket snabbare. För vet ni hur lång tid det tog? Det tog 4 timmar att gå 10000 steg. Förstår ni? 4 timmar gick jag där fram och tillbaka. Att bara gå fram och tillbaka i ett rum i 4 timmar är ju påfrestande om något. Tänk på kul om man hade haft sådana föräldrar. Protes på båda benen. I'm gonna walk. That's not easy. How are you walk without shoes? Bara stumtala liksom. Sån plastfötter. Take every step you take, I'll be watching you. Fick du med dig? Den var hyfsat bra. Här kan vi köra igen. Vi sjunger med på kör sen. Every breath you take. And every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. I'm walking on sunshine, woo! I'm walking on Legos. Men när jag nådde 7000 steg så var det dags att göra höga knän. Jag försökte mitt bästa där också. Riktigt. Det var lite halt, det är svårt att få upp benen. Plus att mentalt så säger det stopp. Det kommer att göra mer ont när du trampar ner. It's impossible. I would say 6 then. You do 1, 2, 3, 4. Dude, I'm trying. It's not like you easy like a dance. 1, 2. Everyone, let's go. Is that a high knee? One, two, three, four, five. Five. One, two, three, four. Approved. That's approved. That's approved. That's approved. I would say that's approved because you almost need like 10. Men efter det så var det bara att fortsätta gå, köta på. Så det var skönt att det var en sån utmaning man bara kunde göra och sen återgå till att ja, bara
vandra fram och tillbaka helt enkelt. Sen kom vi till den läskigaste utmaningen tror jag. Och det var när jag nådde 8000 steg så skulle jag hoppa över en typ 50 cm hög pall ungefär. Tror jag att det är. Och jag är bara 1,15 lång så ni fattar. Det var som att jag mötte en giant. Den bara kom där och jag bara dun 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 dun. Det var som att jag stod utanför kinesiska muren. Det kändes så. Jag bara hello. Och jag tänkte så här, nu jävlar. Jag ska ladda fullt för att jag var rädd för att om jag inte kommer upp hela vägen kommer jag skrapa i hela smalbenen och knäna. Och det är painful och det är jobbigt och det är bara ryser min kropp när jag tänker på det. Tänk att bara landa där uppe och så välter den och så blir allt kalabalik. There's no leg over there. Yeah, so you yeah, can, yeah, yeah, exactly. I'm like a land on your heels. Yeah, of course. I'm like the small guy. Like I took and used the nail and say killevippen in Swedish. Then we get like super small. Jump! Ah! Jag kände när jag hade klart det så kände jag nu är det fan bara nedförsbacke. Det är inte många steg kvar. Eftersom efter 8000 steg så hade jag sagt till mina vänner. Ni har fria händer nu, ni får bestämma precis vad ni vill. Ni bestämmer straffen när vi 9000 och 10000. För de andra straffen så hade jag varit med lite och så här, liksom sagt så här. Utom ögonbindeln med musfällan, det trodde jag inte. Jag visste ungefär vissa straff. Jag hade sagt här vill jag ha en träningsgrej och så vidare. Så hade jag försökt styra videon. Hur gör vi det bästa contentmässigt liksom? Är det negativt eller dåligt? Skulle jag bara gett fria händer till mina vänner eller vad tycker ni? Så när jag kom till 9000 steg, vad hände då? Ingenting. Jag bara kände så här, va? Ingenting. Jag bara, vad fan har de inte kommit på något? Så jag blev lite så här, nu är det något som är konstigt här. Vad i helvete ska jag bara få gå? Och då kände jag, ja men då gör jag det. Nu är det ju 100% när jag får spacka. Nu är jag snart framme. Och jag är trött. Och jag bara känner, nej jag vill bara lägga mig ner nu. Jag vill inte gå mer. Och det gör ont i fötterna. Jag har slutat känna fötterna. Det är ingen känsla. Jag bara går på. Men jag är tacksam att såpan var där. För jag hade inte velat veta hur mina fötter såg ut. Utan att de var lite mjuka och inlindade i typ såpa. Sen lite jobbigt för att man fick alltid gå där och sopa in det här. Eller ja, jag vet inte om de tyckte det var jobbigt. Men jag tyckte det var jobbigt för varje gång de sopade in. Och jag försökte flytta med mina fötter och flytta in legot också. Just för att jag ville inte fuska. Jag är inte sån. Jag vill att det ska vara så ordentligt som möjligt. Men sen när jag når 9900 steg ungefär. Så ser jag vad de kommer in med. Ett paintballgevär. Och det roliga är han som ska skjuta, han har aldrig använt ett paintballgevär. Så han står där och siktar överallt och ingenstans och fattar ingenting. Råkar dra iväg ett skott. Alltså jag trodde att han skulle träffa mig i huvudet. Och jag får panik, jag bara känner detta kommer sluta illa nu. Så jag fortsätter gå, jag bara när jag är klar. För jag vill inte bli träffad. Alltså hjärtat gick i 190. Att bli träffad av paintball i vanliga fall, det är helt okej, det är inte överdrivet farligt. Men när man har gått så länge, vaderna. Alltså, holy moly, sa jag. Det är en känsla på helt ny nivå. Ni ska absolut inte testa, men det var... det var pain. No, oh, oh! Shoot! Shoot! Oh. Titta längre ner! Oh my god! Where did I hit? Uppe vid huvudet! Ow! Please! I'm stuck! No, stop! I'm walking as fast as I can! Shoot! When I'm done! Tell me! Ah, no, man! Stop! When I'm done! Oh, no, man! Where'd I go? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! You're done! Stop! I'm done! I get my feet now. And I'm done. Yeah, there's some Lego. Woo! Vi kör den en gång till. Bara i början då. Men fint var ja, nej. Men när jag var klar med att gå 10 000 steg så var jag så jävla nöjd och glad så jag bara la mig ner och kände att jag kunde andas ut och kände fan vad glad jag är att jag klarade den här utmaningen. Och mina fötter, de såg inte så jävla farliga ut. Så tack så mycket såpan för det. Och tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm nu inte prenumerera, tumma upp om ni gillar den här videon och vill se mer stunt. Och ja, hade ni rätt? Gissar ni på 4 timmar? Eller vad lämnar ni i kommentarerna? Och annars om ni inte har gissat, skriv en annan kommentar. Vad tyckte du om videon? Ha det bäst nu och ta och titta in beskrivningen så ses vi i nästa video. Woof!